Så vi har kommit fram, det är jättefint vädret. Så vi ska till centrum. Ja. Fint, Victoria. Titta. Ingen får putta ner mig, då kommer jag ramla. Nej, absolut inte. De här är mina, eller hur? Jag fick låna för jag hade inga mobiler. Så fint. Ja, det här är jättefint, eller hur, Victoria? Två tjejer och tre killar. Det är fem familjer. Titta vilken stor träd. Nej, det går inte. Mamma! Ska vi gå och titta? Ja! Är det kallt? Ja, jättekallt! Det är kallt vatten, eller hur? Vad är det för något? Hej mamma! Hej Mark! Hej Victoria! Ska vi kliva hoppet? Ja! Ja, men äntligen! Vad gör ni? Mandarin. Alex sover måste vara tyst. Aha. Här är mandarin. Det finns alltså vindruvor. Nej. Vindruvor och vindruvor. Ja. Och här är en lilla pojke som är alldeles för trött. Han är så gullig. Eller hur? Så nu ska vi gå till museet. Ja, vi ska gå tillsammans. Ska man gå ut också? Mm. Kör fram. Ser ni? Så här sitter man i fängelse. Kom, Mark. Vi tar nästa. Slut. Och i slutet var det jätteläskigt. Eller hur? Det här är den andra, precis. Andra polisutsättningen. Det är fortsättningen. Andra polisutsättningen.